är det snuten? Det borde jag fattat. Hej. Fan, det är en grej. Jag har snott en plånbok. Jag kursar som muggelsig. Är du inte klink? Här bombhotar sociala, ja. Bombhotar så idiot! Vadå, det var inte så mycket bättre än du gjorde. Vad fan, ni skulle ju hålla er i skinnet. En ynka plånbok mot smuggelsig. Va? Du vill att vi ska bli vräkta, eller? Nej, det är klart att jag inte... Han försökte sno någon gammal tantsväska. Men jag hjälpte henne bara över gatan. Tommy! Jag vill verkligen om ursäkt. Det är inte alls likt min son. Vi måste faktiskt verkligen ta itu med det här. Ja. Ni får ta hand om grabben. Ja. Här. Nu får du gå och lägga dig. Utan bullar. Jag ser på en gammal tant. Ja, men det är lika bra att börja packa på en gång då. Här, du får packa, Tommy.